Lär av de stora mästarna. Lär dig taktik, regler och om livet bakom glamouren. Lär dig uppskatta sumo. På söndagar klockan 7:30 i TV4. Följ med på en kunglig resa. Det svenska hovets Elisabeth Tarras Wahlberg ledsagade runt bland kungar och drottningar, prinsar och prinsessor från världens alla hov. Kungligt, söndagar klockan 8:00.